1388. Vi skulle rita den där grafen, men vi skulle först skriva den ekvationen i k-form. Betyder att vi löser ut y. Detsamma med b. Och sen svarar vi precis. Så jag gör allt på en gång när jag skriver här. Så vi har a där. Så y plus 3x är lika med 7. Negativ 3x där. Negativ 3x där. Så har vi y är lika med 7 minus 3x. Sen tar vi b. Jag gör samma penna nu. Så har 2y minus 2x är lika med negativ 10. Plus 2x där. Plus 2x där. Så har vi 2y är lika med 2x minus 10. Dividerar vi alla dessa med 2. Hela vägen med 2. Så får vi y är lika med x minus 5. Och dessa två vi skulle rita i miniräknaren då. Och då gör jag det. Så ser ni min skärm nu. Miniräknare skärm. Så skriver jag då. Det går att bara skriva direkt. Ni behöver inte ta bort 20 minus 5x. Ni behöver inte deleta den. Så om jag skriver 7 minus 3x så ser ni att den har gått. Jag skulle dra den så ser ni att den här ser ut så. Och går jag tillbaka. Jag ska göra exakt samma den här med b. Så har jag x minus 5. Så skulle jag dra igen. Det ser ut så här. Har C, har graferna någon gemensam punkt? Så kan vi gå till G-sold, alltså F5. Så kommer jag att se olika alternativ där. Men tar jag F6, därför jag vill... Jo, det här är den där. Intersect heter den. Om ni ser den här, intersect. Då löser den där. Så ska vi titta. F5. Där kommer vi. De har gemensamt när x är 3, så är y är lika med negativ 2. De ser lite konstigt ut, så jag ska titta någon annan window. Jag tar initial, hoppas att vi får exakt så. Och det är lite bättre, det ser bättre ut. Alltså G-sol, F5 och sen F5 igen för intersection. Så ser ni att när x är 2. Vi har 2 där. X är 3. Och y är 2. Där är det. Negativ 2. Det är lite bättre att se. Det är lättare att se. Så. Och det skriver ni här då. I C. Aj. C är lika C. Jo. Och i punkten. Vad sa vi nu? 3 och negativ 2. Vi ser en gång till. Där. 3 och negativ 2.